Vad fan ska jag säga om det här då? Det här kan inte jag så jävla mycket om. Och jag säger helt ärligt så vet jag inte varför jag köpte den heller. Och den har ju rullat då på stränder nere i Frankrike, i Nice. Så där är han såld och intagen till Sverige som flyttsaksfordon. Du har en fransk koppling till allt du. Ja, inte till allt. Men om det finns en fransk koppling så vill jag gärna ha den. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Hur är läget? Det är fint som vanligt. Solen skiner. Ja, temporärt. Och du är här. Ja. Det kan inte bli bättre. Förra gången så tittade vi på massa Peugeot-grejer. Ja. Så, nu ska vi se om vi kan öppna. Jävlar. Ja, det är fjången, vet du. Jag gillar franska bilar, men jag gillar även andra bilar också. Jag har fler som är inte franska, som jag också gillar. Men alla ska ha en sak gemensamt och det är så att de ska vara lite udda. Helst så fulsnygga som möjligt. Och idag ska vi hitta på något annat. Fortfarande idag franskt. Så kan vi titta på något annat franskt kan vi göra. Mm. Sen kan vi väl titta på lite andra konstiga motorcyklar och saker. Ja. Det får bli som det blir. Vi tar Ja. dagen som den kommer. Ja. Stanna då. Jag behöver varmkylas lite. Det här är en Simca Aronde 1957. Simca, det är en fransk bil. De tillverkar kopior på Fiat kan man säga till att börja med. Och Aronden som den här är, det är Simcas första bil som de konstruerade. Och det var 1951. Man kan ju ofta se dem i tecknad version och sådär i gamla Tintin-böcker och så. Det fanns många i Frankrike på den tiden. Sen så gjordes det ju Simca då i Sverige. Och de hade en sammansättningsfabrik i Nyköping som är ju ANA-fabriken. De kom i trälådor hit och jag tror de lackerade karossen och gjorde allting så här och satte ihop dem sen då. Så den här bilen är ju alltså sammansatt i Nyköping i Sverige. Så man kan ju säga att det är en fransk flört med svensk bil. Eller tvärtom. Då står det här att den är sammansatt av Nyköpings automobilfabrik i Sverige. Och sen står det även då Made in France. Men den är tillverkad i Sverige. Och det är inte många som vet att det sattes ihop ett bilmärke som heter Simca i Sverige. Flash. Ja, just det. Motorn heter Flash. Och den nyare motorn sen, den heter Rush. Den här har 3-lagrad vevaxel och den nyare motorn har 5-lagrad vevaxel. Det ser ju också ut som det är typ en boaorm här under. Det är en boaorm här, ja. Ja. Fläkten sitter ju fram här. Eller rättare sagt, den
lilla fläkten som finns. Sen får väl vara glad för det lilla när det gäller värme och så i gamla bilar. Det hinner svalna här. Värmepaketet sitter ju alltså här framme. Simca blev uppköpta utav Peugeot. Hette ju senare Talbot. Den första bilen där egentligen som Peugeot skulle göra under Simcas fabrikstak var ju Peugeot 309. Alltså den döptes ju inte till en Simca då, utan den döptes till Peugeot istället. Men många utav första modellerna på Peugeot 309 hade ju Simcas motor och drivlina och inte Peugeot-motorer alltså. Sen lades det ju ner då, när det hette Talbot. Sen gjorde de ju även en del Ford-modeller. Och det var ju Ford Vedette först och sen är det Simca Vedette. Det är ju samma bil fast den heter senare tid Simca istället för Ford. Då. Så det var ju franska Ford kan man säga. Bilen kommer från Gotland. Blev enligt vad som är sagt då så är den ju inbytt på en bilfirma 1975 och inte varit i bruk sedan dess förrän jag hittade den för kanske 4 år sedan. Jag funderar på hur jag skulle få hem den där ifrån Gotland. Först skickade jag en bekant till mig som tittade på den. Han tyckte att den såg okej ut och allting så jag köpte den osedd kan man säga. Och sen så blev det problemet att få hem en bil som inte hade varit startad sedan 1975. Jag började undersöka det där lite grann och det var väldigt dyrt alltså att få en transport på bilen. Men jag fick tag i en pensionerad bilmekaniker på Gotland som jag aldrig hade träffat förut så att säga, som på telefon. Och jag förklarade för honom att jag hade köpt en Simca från 57 som hade stått sedan 1975. Jag undrade om jag kunde få lite hjälp och starta den så att den gick att köra på färjan. Försökte förklara för mig att det måste du väl förstå att det inte går att bara ta en bil som har stått sedan 1975 och bara pilla till den lite grann och få den till att funka. Nej, jag tror det går bra så jag tror att om du häller i lite bensin i den och sätter i ett batteri så tror jag han startar och går. Så. Fan, det låter rätt kul, sa han. De var på Biltema och köpte ett batteri och lite bensin och sådär. Sen efter några timmar så ringer de och säger han startar med en gång. Nu har vi kört runt på gården här ute, sa de. Jaha, så det var ju skitbra, kanon. Får du beställa en båttid då så kommer jag och hämtar den. Sen tog jag hem den, tittade över den lite grann, lite bromsar och lite sådär och lite bromslangar och lite pyssel bara sådär. Så bytte lite oljor och lite saker och beställde en tid för besiktningen, gick igenom med rent papper. Så har jag kört den i några år och den är faktiskt en väldigt trevlig och väldigt modern bil för sin tid. 12 volt, den har 4-växlad låda. Den har ju även lite konstiga saker som, den är ju fransk. Blinkers här i ratten. En startnyckel som man tror att man ska vrida på rätt håll men naturligtvis om man startar den åt fel håll. Man sätter på fläkten. Reglaget här som man liksom, det finns ingen knapp på utan den sitter i brytaren så drar man ut den så får man på den lilla fläkt som finns. Det är ju soffa då i fram och det är väl så där med det för att om man så har någon som är lite kortare som kör bilen så får man ju inte plats själv på höger sida. Då får man ju sitta som en, jag vet inte vad. Då får man ju köra själv alltid om man är lite större. Väldigt roligt tanklock. Ja, det är S-format som
Simca. Emblemet så att säga, Simca, det är ju en svala. Det är lite finurliga lösningar på både det ena och det andra. Bra att greppa i. Den är ju perfekt och utformad precis efter en hand är. Men annars så är det ju en trevlig bil med mustasch i fram kan man säga. Mustasch? Ja, visst har den mustasch. Visst har den mustasch. Ja, det var Ja. det. Då kör vi lite då. Jajamän. Har vi fått i tvåan och så lägger vi trean också. Så vi ser här. Så vi blinka. Det är ingen jättestor blinkerspak kanske. Nu är vi ute på den här provkörningssträckan här igen med den fina asfaltsbeläggningen på som är lappad, lagad, men det funkar inte så bra. Relativt hyfsad väghållning fast det sitter diagonaldäck på. Tempmätare har de ju satt på ett väldigt bra sätt så att man skulle behöva ha en helikopter för att se den. Den är väl inte precis det första man ser. Man kan ju se drag utav Amazon faktiskt när man sitter där och tittar ut på motorhuven så tror man nästan att man sitter i en Amazon när man tittar. Men den är rätt så lik ut på huven kan man säga. Så det finns faktiskt vissa drag. Möjligt att Volvo tittar på Simca lite för den här bilen är ju tidigare än Amazon. Den rullar på faktiskt. Den är väl inte jättestark men fortare än många gamla 50-talsbilar som bara gick att köra i 70 kilometer. Men de byggde 10 000 Simca i Sverige på Ana i Nyköping. Så det är en ansenlig mängd i alla fall. Jag tror det finns kvar. Jag tror jag tittade för ett tag sedan eller så. Jag tror det var att det fanns 17 stycken sådana här Ronde i registret. Jag är inte riktigt säker men. Så har du åkt in Simca också? Jajamän. Vad är det här för racermaskin då? Det är en motoriserad cykel kan man säga. En DKV Diamant tillverkad i Sverige då, i Göteborg. Det var ju Diamant där som gjorde den och så satte på en DKV-motor ifrån en RT100 kan man väl säga, eller RT98. Det är samma sak. Det skulle väl vara lättviktarnas Rolls-Royce det här på något sätt. Det skulle väl vara det som var snabbast och bäst. Så. Det är väl kanske inte det allra snabbaste fordon som finns men det är ju ändå bara en cykel. Så det är ju bara cykelbromsar och ja, det är en cykel helt enkelt med motor på. Jag har inte gjort en sån här jättelång tur än. Men jag tänkte att jag skulle skicka iväg Douglas här på en 10-mila tur här efter här. Nej då, du ska slippa det. Men jag ska åka en liten tur på den i alla fall här nu. Så får jag visa att får hoppas att den funkar.
Vad är det här för någonting? Ser ut som en monkey bike för att lite större. Ja, det är en Suzuki RV 125, 1975 års modell. De var väl gjorda för att köra med på stranden. När man tittar i broschyren eller instruktionsboken kan man väl säga, så står det ju då när man kör i sand och på stränder så ska man ha ett lufttryck i däcken, och sen när man åker på landsväg då så ska man ha ett annat lufttryck. Och då så har vi ju, bara för det då, så har vi en, hur man nu får bort den, det vet jag inte, för det kanske inte, då har man ju en pump då som man pumpar däcken med då. Så får man ju öka lufttrycket och allt eftersom behovet finns. Sen har vi däcken, alltså de är ju så väldigt breda för att vara så små. Och det är ju det smala hjulet i fram. Och det bakhjulet är ju väldigt brett om man tittar på storleken på hjul. Och den har ju rullat då på stränder nere i Frankrike, i Nice. Så där är han såld och intagen till Sverige som flyttsaksfordon. Du har en fransk koppling till allt du. Ja, inte till allt. Men om det finns en fransk koppling så vill jag gärna ha den. Och det är ju separat smörjning. Man tankar där, ja. Och olje. Och så fäller man i tvåtaktsolja i bollen där. Så sitter det någon liten pump och grejer som ska pumpa ut där. Detta är istället för moped för mig. För moped, det går alldeles för långsamt. Den känns som en väl trimmad moppe. Detta. Vi ser om man startar. Jag hade igång den förut. Alltså det är ju ingen långfärdskryssare som man ligger och flåsar ute på motorvägen med. Men den är jättekul att köra i lite terräng och lite små vägar. Så, alltså. Vad ska vi titta på nu då? Jag vet inte, men vi kan ta en Gogo här då. Men, En Gogo? ja, bara montera ihop den lite först. Vad säger man om den här då? Den här är la ful. Ja. Jag tänkte att du som sa att det var inte jag. Men jäklar vad ball. Lite fulsnygg då, sa det. Så. Vad heter den? Gogo 200? Gogo, ja. En 200 Gogo från 55. Det är väl, det heter väl glas också tror jag på något sätt. Det var väl inblandat i det hela. Och Gogo, det fanns ju en Gogo mobil också då, som en liten bil de gjorde. Den har ju inte mina franska kopplingar så, men jag tyckte att den är kul ändå. Den har ju lite papegojnäbb i fram kan man säga. Den är ju rätt så gigantisk den här framskärmen. Den är alltid rak fram och inte följer hjulet. Det var nog någon jag känner som tyckte att jag skulle ha den här. Och då var det så här att han som hade renoverat den eller gjort i ordning den och lämnat iväg den till lackerare. Han hade nog bara tittat på en liten karta med färg. Så när han fick tillbaka den så var den grisrosa. De hade nog tagit fel på färgnumret helt och hållet. Att de hade tagit något färgnummer och så hade lackeraren målat den i det. Och så, han höll på att dö när han fick tillbaka den här.
Men han tänkte väl som så att jag sätter väl ihop den. Sen så fick vi kontakt på något sätt och han sa att han hade den här och jag tyckte att han var för mina kriterier i form då liksom så. Så jag ordnade väl hem den här på något sätt och sen så var han så jävligt ful i den här rosa färgen så att jag kunde inte ens en gång med ha den ut. Alltså det var ju ingen som fick se den alltså. Han var så jävligt ful alltså. Så jävla ful var han i rosa så det var inte sant alltså. Men den ska ju vara alltså sån här grön från början. Så då började jag med att plocka isär hela den och måla på den lite grön färg istället då. Det är en grön metallic då. Jag vill ha lite att den inte ska se så där överarbetad ut utan det är faktiskt en enskiktsmetallic. Så jag drog ihop den här färgen som ser ut sån här. Den här har ju sidokåpor då för att komma åt motorn. Sen får man ju fälla upp en spak här. Lyfter man väl av kåparna. Det är inte jätterent där under för det blir jättesmutsigt där när man kör på grusvägar och så. Jag får väl putsa lite fram i vinter. Det sitter ju en ILO-motor på 200 kubik. Tvåtakt då. Lyser är det i här. Undrar om den funkar. Titta! Så, till och med motorrumsbelysning. Det är grejer där. Den här har väl ingen extra utrustning egentligen. Klockan finns ju inte. Den fanns som tillval att köpa. Det har jag ingen. Är det någon som har en Gogo-klocka så skulle jag jättegärna sätta dit en sån. Det hade varit lite häftigt. Det är växelspaken. Det är ju framåt och bakåt liksom på den. Det är ju bara att trampa åt ena hållet eller andra. Och det är bromsen här då. Det är ju som att köra bil ungefär. Vad fan ska jag säga om det här då? Det här kan inte jag så jävla mycket om. Och jag ska helt ärligt så vet jag inte varför jag köpte den heller. Vad är det för någonting då? En Maiko. Maiko? Ja. Blizzard. 1955 års modell. Som jag egentligen inte vet varför jag har. Men det var väl något som jag fastnade för. Jag vet inte. Det ska vara en västtysk. Man skulle kunna tro att den är östtysk men det ska den ju inte vara. Utan den ska vara västtysk. De gjorde väl motorcyklar från 30-talet och framåt. Och jag tror faktiskt jag har sett nya Maiko men de kanske är gjorda i Indien eller var som helst. Jag vet inte. Det är ju lite monark över den också kan man säga liksom i designen. De sneglar på varandra där med sitt uppsvängda avgasrör och grejer. Annars så är det en väldigt konstig framgaffel. Den går ju så här och så leden är ju där. Och detta är inget gaffelben här utan här sitter en vanlig stötdämpare. Så att den här delen har ju egentligen ingen styrsel så utan det är den delen och de bussningarna där som styr själva gaffeln. 250 kubik, encylindrig, rätt rå gång kan man säga. När man kommer fram till en korsning och kör väldigt, väldigt sakta så är det lite grann som att vid varje kolvslag så gör den nästan så här om man kör sakta då liksom så att den behöver upp i lite varv. Men sen när man gasar på lite och åker på det då går den ju bra.
Jag har tappat en grej. Ja, den går så fort. Jag har tappat den. Skruven. Jag tappade den skruven. Den hittar du. Ja, det plingade till när du körde förbi. Gjorde du det? Ja, Kanske sätta på en skylt tillbaka här då att kör inte för nära. Delar kan ramla av. Ja. hör du vilka roliga grejer? Ja, jag tycker att det är kul. Jag hoppas någon annan tycker också att det är kul. Vi får ju försöka att fortsätta lite sen. Alltså bara spara ihop lite pengar så jag har råd att köpa bensin till alla saker som vi åker på här. Ja, det känns som vi har rört ungefär 3% av det du har i garaget. Ja, det är möjligt att det är kanske... Jag kommer gärna tillbaka lite längre fram. Ja, Ska vi damma av lite fler grejer. det kan vi göra. Du är så välkommen. Mm. Vad Det är säger det. man på återseende då på franska? Det har jag ingen aning om. Det vet jag inte riktigt. Vi får säga på återseende då. Ja, på återseende. Ja. Ja, det får vi göra. Garanterat så kommer vi ses igen.